Låt inte mörkret hindra dig att söka ljuset. Och när du funnit det, låt andra se, pröva, övertyga sig. Vill du att ljus ska leva, tänd då hos andra samma längtan. Tänd frimodighetens ljus i rädslans mörker. Tänd rättens ljus i korruptionens mörker. Tänd trons ljus i förtvivlans mörker. Tänd kärlekens ljus i dödens mörker. Thank you.